Hej, jag heter Martin Hellgren. Inom ett par år kommer jag och mina kollegor att bygga ut tunnelbanan i närheten av dig. Jag är projektchef för utbyggnad av den blå linje här från Kungsträdgården till Nacka och till Söderort. Vill du veta mer? Häng med! Utbyggnaden börjar i Kungsträdgården. Därifrån ska vi genom berget under vattnet till Södermalm. Vi bygger i berg hela vägen. Det är både billigare och säkrare. Det gör att vi hamnar långt ner under Södermalm. Station Sofia kommer att bli en av de djupaste i hela världen. Runt 100 meter under jord. Sofia blir den enda nya stationen med bara hissar. Från plattformen tar man hiss upp till biljetthallen och entréerna i Stigbergsparken. Hissresan tar runt 30 sekunder. Station Hammarby kanal kommer att ligga under vattnet, nere i berget. Med en uppgång vid Vintertullen på Södermalm och i Hammarby sjöstad blir det lätt att byta till tvärbanan vid Luma. Från Hammarby kanal går den nya linjen vidare hela vägen till Nacka centrum. Och från Sofia byggs en gren mot Gullmarsplan och Slakthusområdet, som knyts ihop med dagens gröna Hagsätragren. Vi räknar med att börja bygga 2018 och det kommer att märkas för många människor, allt eftersom vi borrar och spränger oss fram under jord. Efter 7-8 år är vi klara och du och alla andra resenärer kan kliva på tunnelbanetåget på de nya stationerna. 9 november till 8 december 2016 är det samråd om utbyggnaden till Nacka och Söderort. All information om våra öppna hus och hur eventuella synpunkter ska lämnas hittar du på vår webb nyatunnelbanan.sll.se.